sladda inte nu. Åh oh, nej, nu fick jag för kort. Jag måste ta tillbaka den hela vägen bara. Och sen dra igen. Rejält. Och sen, nej fan. Så, håll kvar. Så, yes. Åh oh, vad bra. Nu kunde jag sätta i den här. Tur att jag fick med tillräckligt mycket. Så. Sen kan man inte röra sig. Men det är ett annat problem.